Nu får Erdal Rakip plocka brallorna i livesändning. Erdal Rakip, så länge du får kvar tröjan med två stjärnor så är du väl nöjd? Exakt, exakt. Det är det viktigaste. Ja. Du, kommer du ihåg vad som hände efter matchen i Norrköping förra säsongen? Jag kommer inte ihåg så mycket, nej. Du sa nu är det klart, fast att det inte var klart. Men Erdal, nu är det klart. Hur känns det? Fantastisk känsla. Vi gick mot vår 20:e SM-guld, så det är bästa känslan. De här två stjärnorna som du nu har på bröstet, efter all diskussion som det var mellan er och IFK Göteborg för ett par år sedan, vad vill du säga till dem nu? De har en bit kvar till oss. Vi har bara två stjärnor, så de får hänga på vårt tempo. Vi kommer att ösa på. Gå mot vår 21:a SM-guld. Ja, med tanke på er senaste svit, nummer 4, guld på 5 år. Vad skulle kunna stoppa er? Just nu är det svårt att stoppa oss. Vi har fantastisk trupp och ledning, allt vi gör. Och, det är bara att rulla på just nu. De skriker där att Anton Tinnerholm ska skriva på sitt kontrakt. Jag tror att det är rätt många som vill att du också ska förlänga. Hur är läget där? Som jag sagt innan, det är agenten som sköter det. Men vi får se hur det blir nu när det är slutet av säsongen. Ja, men efter en sån här kväll så kan det väl vara lite svårt att lämna Malmö FF, eller med de här känslorna som det är för med sig? Jag trivs jävligt mycket i Malmö. Fantastisk klubb och jag har varit där hela livet som sagt. Det är 16 år. Jag har varit i Malmö nu och min 4:e SM-guld. Så det är svårt att lämna, men vi får se hur det blir. Jag trivs som sagt i hela Malmö, staden och klubben. Mm. Hasse Backe sa i tv-sändningen här att han tyckte att ni blev lite för defensiva i första. Att ni, Jo Inge Berget var nästan nere som back och att ni hade en fembackslinje där nästan. Vad var skillnaden i andra jämfört med första och hur pratade ni om det? Jag håller med. Vi snackade exakt samma sak. Jag tyckte Jo Inge Berget var långt nere och hela laget tyckte det också. Så vi flyttade upp honom lite högre upp och vårt pressspel fungerar mycket bättre andra halvlek och vi vann bollen högre upp. Så fick vi bollen in i mål också, så vi fortsätter bara trycka på 1-1. De blev nervösa, så kom 2-1 och 3-1. Nu är det 3 omgångar kvar, nu har redan säkrat guldet. Säger det mest om Malmö FF eller om Allsvenskan? Vadå? Jag fattar. Ni har vunnit guldet, 3 omgångar kvar så här tidigt. Säger det mest om Malmö FF eller om övriga lag i Allsvenskan att de inte har kunnat utmana er? Som sagt, vi har gjort det bra hela säsongen. Sen försökte de försökte hänga med Djurgården och AIK där bakom oss. Men vi har vunnit de viktiga matcherna och tagit 3 poäng där. Så det är därför vi vann det sen guldet. Vad händer ikväll då? Jag vet inte. Jag kan inte svara på det. Kanske det blir lite festande, dricka lite. Vi får se. Grattis Erdal. Tack så mycket. Tack.